filma lite. Oj, oh, shit, där var en tröskel. Oh my god. Oj, oj. Nej, men det här var inte så bra. Nej, oj, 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 nej. Nej. Alicia. Alicia, vänd dig om. Vad ska du välja för färg? Ta det då. Jag tror den här. Åh, fan. Du är blond. Vad ska vi ta på den här hetta då för att liksom, ja. Bra grejer. Hej, nu är vi vart på Ica och det är ett tag senare. Och nu ska vi färga Linneas hår. Här sitter hon redo. Yay! Vi kan filma lite. Oj, oh, shit, där var en tröskel. Så här ser Linneas håret nu. Hon har visar upp också. Ja, hon har lite utväxt här. Och hon har färgat det förut. Ska vi slinga det för att slinga bort utväxten. Och slinga lite ljusa sling. Mitt huvud kommer fortfarande. Oj, det är så. Mitt huvud försvinner. Men alla vet hur det ser ut, så det är okej. Där, jag tänker på om vi ska ta en bättre. Kan vi gå ut och ta en bild i verkligheten? Ja, det kan vi. Ja. Nu ska vi gå ut och ta en bild i verkligheten. Nu ska jag sätta på Linné den här fina hästan. Så jävla ful ut i den. Det ser så kul ut när man har tagit ut allt hår. Man ser ut som Einstein. Det här gör så jävla ont. Jag har gjort det här en gång. Okej, så nu ska vi börja dra. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Det är ont som fan. Men vi har typ kommit halvvägs. Kolla, ska jag filma. Där, och så har vi här bak kvar. Det är väldigt smärt, smärtsamt. Smärtsamt. Jag tänker sätta upp det här. Så kan Linnea. Du ser ut som jag har en blöja på huvudet. Nu har jag dragit upp allt Linneas hår. Vi hoppas att det här blir bra. Och sen det här är det som blir kvar. Och nu ska vi blanda den här färgen. Ska jag läsa här, Remy? Ja. Behandling av hela håret. Applicera blandningen direkt från applikationsflaskan på torrt. Icke nytt tvättat hår. Okay. Jag fattar inte, kolla. Jag drog bort korken på den, men det är fortfarande något kvar i mitten. Det går inte att... Åh, oh, nej. Du är jätteduktig. Det är en plast här som inte går att få bort. Aha. Men det står ju något om det. Gör hål på blonderingstuben med baksidan av korken. Ja, men det står fortfarande inte. Aha. Efter omskakning skruva av toppen på korken och börja applicera omgången. Men nu landar den här plastgrejen här i. Oh, nej, men det gör nog inget. Ful jag är. Ska jag såsa på hela håret då? Oj, nej, jag måste skruva av korken. Oh my god, jag är jätterädd. Vad är det för illa? Jag tänker att vi börjar med att filma, eller färga. Filma. I botten. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. I can see you in the mirror. Nej, ta bort det där. Vadå? Nej, det droppade på din tröja. Åh nej, åh nej. Du tar bort det där, det är lite fräckt där. Det var Linnea som läste instruktionerna. Och det står så här: jag tror det står blonderingspulver eller kräm. Så vi klämde i den här krämen, men det ska vara det här. Sen hittade vi det här på golvet, eller ni undrar vad det var. Det står blonderingspulver. Alltså vi har alltså missat pulver. Alltså jag tror inte det är den viktiga, det är viktigare än andra. Jag ska lägga i den nu i den här som är kvar och... Men fan, jag tog bort handskarna. Jag har ju slängt bort handskarna. Vad ska vi göra nu? Ja, vad ska vi göra? Men jag kan tvätta händerna direkt efter, eller? Nej, men det här var inte så bra. Nej! Oj, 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 nej! Nej. För när man färger brukar det antingen vara pulver eller kräm. Känner du hur äckligt det luktar där inne? Åh nej, kör du utan handskar? Ja! Det gör dina händer golvet. Men det är därför jag fräter sönder huden. Så, akta dig, jag måste tvätta händerna. Okej, jag vill inte... Åh, det luktar illa. Oj, oj. Men du är så jävla klantig. Hon tappar allting. Jag vill inte fräta upp mina händer. Så nu har vi typ haft inne det i 25 minuter. Nu skulle ni tvätta bort det. Fast grejen är att vågar vi ta bort det nu. Tänk om det blir orange. Kanske vi måste hålla i längre eftersom det blir ljusare då. Nej, jag tror det blir bra. Du klickade upp den. Det var ju dubbelkräm. Oj då. Du får klippa den då. Aj. Det ser ut som spagett. Aj.
Kan du bara ta bort den nu då? Johan som fastnar i den. Oh my god. Det är bara axeldraget som inte. Hallå, ser ni det här eller? Det är bara så jävla tovigt. Nu har Linnea tvättat ur färgen. Och sen så den här efterbehandlingen som man är i. Och sen tog vi även i ett silverbalsam. Men vi hade bara typ i det i 5 minuter. För att, så det blev nog inte så mycket skillnad. För att jag måste hinna med bussen. Så går snart. Och så här ser hon ut nu. Tonja Blån. Kolla. Det blev bra, det blev skitbra, det ser blond ut. Här får du se bilder av hur det ser ut när det är helt torrt. Jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon när jag färger Linneas hår. Ursäkta att man hör henne, svårtork. Så syns vi nästa, har ni några frågor så är det bara kommentera det så får ni ha det jättebra.